Nu är det dags för steg ett I vår dansskola I cha-cha-cha och det är basic. Cissi och jag kommer att vända om så att ni kan enklare härma oss. Klockslaget vi har 12 och 6 och sen navet vi kommer att bygga upp det runt dessa riktningar. Utöver detta så finns det en användning av antal steg och vi har 5 steg I 4 taktslag. Så för att göra det vi har 1, 2, 3, 4 taktslag och under dem så går vi bom, bom, cha, cha, cha. 5 steg. Vi gör bom, bom, cha, cha, cha 2 gånger för att skapa en helhet. Det vill säga att totalt är det 8 taktslag vi använder. När vi vänder om så här har vi klockslag 12 och där har vi klockslag 6. Med vår vänster fot så tar vi ett steg mot 12. Vi sätter höger fot tillbaks in I navet. Nu dansar vi en kompakt rörelse I navet av 3 steg. 1, 2, 3. Sen tar vi höger fot och kliver bak mot klockan 6. Sätter vänster fot tillbaks in I navet. Och då tar vi 3 steg I navet. 1, 2, 3. Vi upprepar det. 12 tillbaka. 1, 2, 3. 6 tillbaka. 1, 2, 3. Se till att dessa 3 steg är varsin vikt förflyttning. Vi har gå fram, tillbaka, på plats, på plats, på plats. Gå bak, tillbaka, på plats, på plats, på plats. Med vår rytmen, det är bom, bom, cha, cha, cha. Bom, bom, cha, cha. Ja. Om vi skulle tävla, bom, bom ska vara på taktslag 2, 3, cha, cha, cha på 4 och 1. Men när vi lyssnar till musiken från en social dansperspektiv så låter man bom, bom, cha, cha, cha hamna var det är rätt I musiken. Vissa gånger kan bom, bom vara 1, 2, andra gång 2, 3. Så mitt råd till dig är bara försöka dansa bom, bom, cha, cha, cha I 4 taktslag. Och när du kan det, då kan du bry dig om var du hamnar I musiken. När vi står mitt emot varandra så kan vi hålla varandra på flera olika sätt. Vi kan hålla I stängd fattning. Stängd fattning. Du märker att jag håller Cissis högra hand I min vänster. Yes, förarens högra hand är under skulderbladet och min vänstra hand. På insidan, på eller bakom. Så 3 alternativ här. När vi håller handen, den är jämn I våra armbågar. Och vi har varsin sida av den här ramen. Följaren börjar med din högra hälften. Föraren med sin vänstra hälften. Och vi har bom, bom, cha, cha, cha. Bom, bom, cha, cha, cha. Det går också bra att dansa med din dubbla anfattning. En vänster-höger fattning och solo. För mer information om fattningar kan du se din klipp just som heter fattning. Varsågod, över på.